Dette jo, som Herborg sier, en nyskapning, men det jo basert på gamle tradisjoner. Og du vokst opp med julehefte. Ja, det var jo en... Du ble så glad når du ringde. Ja, når Herborg ringte her, så ringte det klokken med en gang. Da var det... Det var ikke tvil. Det var, jeg fikk så mye assosiasjoner med en eneste gang at det da... De gamle, fantastiske illustratørene på disse julehefter som kom ut, er jo vokst opp på 40- og 50-tallet. Mm. Og da var det jo Trygve M. Davidsen, det var Bratteli, det var Aukrust sin fantastiske lette strek. Som, og det var jo flott julehefter som kom ut den gangen også. Julerosa gikk jo inn i 44, da var jeg født. Ja, så, du så jeg kom ut liksom. Ja. Ja, det vi veldig glad for. Jeg skal bare vise noe av oppslaget, jeg skal ikke dvele på det, men det jo en del av det, vi har hentet litt fra det gamle julerosene med ornamentikk og med juleroseborg og forskjellige kunstnere, som vi skal snakke om litt etter hvert. Og så har vi også brukt, hva dette fine ordet var, illuminerte skrifter, ja. Eller en initial da. Ja. Som The Book of Kells og disse illuminerte skriftene, altså opplyste, illustrerte skrifter i middelalderen. Ja. Det er litt av den stilen som ligger i disse illustrasjonene. Så vi knabber litt herfra og derfra. Og så har vi jo tenkt litt sånn nøye på forhold til tekst. Synes du det er rart å skulle ståle med tekst? Her Nei, er det jo Fredrik Stabel da. Ja, han er jo en klassiker, ja. Og særlig den uttalelsen der, ja. har blitt det. Ja. Men altså, bilde og tekst er jo fantastisk å stille sammen. Mm. For tekst er jo bilde. Mm. Og bilde er jo tekst. Ja. Jeg vet ikke om dere klarer å lese med det. Altså, dette er jo et av det klassiske... Jeg kommer tilbake til det forresten. Jeg kan komme. Også er det Anna Eva Bergman. Som står til Herborg Wassmos i Julerosa. Mm. Og du kjenner jo Anna Eva Bergman. Eller du kjenner godt til henne, vet du? Jeg kjenner godt til hennes kunst. Hun var jo en pioner i norsk ikke nonfigurativ, men abstrakt maleri på 40, 50 og 60-tallet. Mm. Og ble ikke noe særlig anerkjent her i Norge, men hun bodde jo i Frankrike og var gift med en av pionerene innenfor nonfigurativt maleri, da, Hans Hartung. Mm. Tysk. Tysk kunstner. Og, men hun hentet jo, som du kan se her, også all sin inspirasjon, eller veldig mye av sin inspirasjon fra norsk natur. Mm. Dette heter Finnmarksvidda, ja. Og det har jeg lest at hun og Hans Hartung, det var på to turer med hurtigruta helt vei, og de sov ikke om natta, fordi de fotograferte, det var så de tok 1000 bilder, ja. Som har dannet grunnlag for mye av hennes kunst. Den produksjonen som hun gjorde etter det. Men du, her ser en jo dette her med metallisk overflate. Kan du forklare det? Ja, hun er jo veldig tidlig ute å bruke da. Eller det er jo tidlig for så vidt. Det brukte de i middelalderen nå. Ja. Blagull og blasøl. Så det er jo det hun har brukt her. Eller slagmetall. Mm. Sølv i bilder. Ja. For å gi liksom lyset fra snøen på vidda og så videre. Men i Norge så ble dette sett på nesten som litt sånn kitschy. Så hun ble jo ikke stor. Det å bruke sølv og gull er ganske kitsch. Ja. Du gjør ikke det, du. Så da skal... Nei, men jeg tør ikke. Nei, gjør ikke du det? Men, nei, men er du stor nok kunstner, så behersker du det. Og det gjør hun. Ok, da får vi vente da. Men, jeg får vente litt, ja. Men hun har jo blitt fremhjelig med henne, men det er jo dette med lys. Og at hun jobber mye med å få fram det nordiske lyset. Mm. Og det... Og så tenkte jeg, hun var jo liksom bestevenninne med Piet Mondrian, Miró, Kandinsky og Alexander Kalde. Men hun ble ikke stor i Norge. Nei, Norge var vel ikke moden for den type billeduttrykk på det tidspunktet. I dag er hun en norsk klassiker. Med store utstillinger og en stor utstilling for øyeblikket på Samtidsmuseet i Oslo. Ja, for det fundes jo Bergman, Hartung Bergman, har da donert 154 grafiske trykk til Nasjonalmuseet. Mm. Så den kan ses nå en stund fremover. Det er veldig flotte ting. Men vi skal videre. Dette er jo et helt annet uttrykk fra henne, som også er veldig typisk av Bergman.
det kan väl inte göras enklare? Nej. Och mer slående? Nej. Och mer igenkännlig? Ja. Fantastiskt, syns jag också. Så går vi till Annelise Knoff. Som du kände. Ja, jag kände Annelise på 60-talet. Hon heller inte så väldigt känd kanske för många. Nej. Har kanske varit gått i glömmeboken, men nu hade liksom en nu hade stora utställningar på 60-talet i Konstnärsförbundet och nettop med disse, då begynte med disse här hon nästan si illuminerade bilder. Hon var reste till Italien och blev inspirerad av både italiensk och mycket religiös katolsk konst. Ja. Det ser vi ju här. Ikon för exempel var ju väldigt och malt väldigt på samma måten där byggde upp bilder som ikon på gipsgrund och sånt ting. Du ser ju också att det är mycket folkekunst. Det är ju från baroni i Rosendal och hänger väl där. Porten där, ja. Ja. Ja, så hon broderar ju närmast med, alltså fyller hela rummet med ornament och så är det detta av dua. Dua, ja. Här är också brukt gul. Ja. Ashraf Kofars. Känner inte något helt annat. Jag måste se det kontrasta här också. Ja. Han är palestinier, bor i Göteborg. Ja. Och han illustrerar Margaret Olin sin text i detta häfte. Ja. Jag har läst den texten och jag har sett illustrationerna. Jag syns det är otroligt samspel mellan de två. Det är ju en kombination av både traditionell och digital kunst. Mm. Det är ju många unga konstnärer idag som arbetar digitalt då. Det är ju du. Är en gammeldags person. Helle Kårem är från Gjøvik, bor i Oslo. Hon jobbar mycket med lys och färger. Detta såg vi för den står till Vigdis Hjorts novelle. Hon säger den passar den då. Du syns det? Ja. Ja. Det var något som sa det såg nästan ut som en rödvinsfläck, men det är nog kanske inte det. Syns det var liksom kanske det sorta mörker där i. Ja. Hon är upptatt av det tydliga och det transparenta och ja. Spännande där. Men så hoppar vi till julkort. Det är ju en egen genre också för konstnärer. Och här överst där så är det allra första julkortet och det nedför där är det första norska. Mm. Och så har vi ju detta med i julkortets historia. Har du lagat julkort? Nej, jag tror inte det. Ja, jag lagar julkort sån och sent till folk, men jag har inte lagat någon som är tryckt. Nej, du lagar det själv. Det är klassiker så jag har lagat sån. Ja, det är fantastiskt. Vi uppmodar alla till att göra det samma. Så är det som jag har nämnt, vi är när det slutade i syn och sägen så fann jag alltså detta i gamla papper. Det var Olav H. Hauge som hade omsett H.C. Andersen och Bodil Kaplan som hade illustrerat. Och jag fick gåsehud när jag såg det, för det var med Olav H. Hauges korrekturlack och ja, i det hela tatt. Och så när vi då skulle laga det till häftet så spör jag den här, vad ska vi göra, säger hon. Fantastiskt. Ja. Och liksom det rytmen i text och bilder här och forskjellen i illustrationen. Det står ju så lätt och fint i texten, disse här strektegningarna. Mm. Jag har väl aldrig sett en så erotisk sax för. Nej. Snitt med briller har jag heller inte sett. Så är det stabel. Och det som står där, det är mer mellan himmel och jord än de flesta andra städer. Det är ju en gammal klassiker som du säger. Ja. Och det finns i flera versioner. Det jag syns var lite stas. Detta är faktiskt ett julmotiv nederst till högra. Det är ju Maria och barnet, inte det? Ja. Och ett kors på ett bord. Ja. Så för att väga upp bland mycket annat då, så är jag lite forskjellig i detta bladet. Det är ja. Det är väldigt stas. Han var ju en Einar i Dagbladet. Ja, detta är Espen Hanefelt Kristensen, en dansk konstnär som har illustrerat Selma Lagerlöfs legend om julrosarna. Mm. Väldigt detaljerat och fargerikt. Mm. Som är ju mer illustration till texten då. Ja, det är det. Och så kommer vi till dig och Jon Fosse. Och det är fjord och det är fjäll och det är... Vi känner det igen. Herborg har väl sagt allt om färge. Men det är ju nästan så att ni har samma motiv.
och hålla på med? Ja, vi har ju liksom vuxit upp och levt att med fjorden. Ja. Och sett färge och färgested och lysa på den andra sidan, och det är ju väldigt mycket litteratur du kan knyta till, och poesi. Ja. Du kan knyta till såna stämningar. Du läser mycket poesi, gör du det? En del, ja. Ja. Jag gör det. Och här är inspirerar mig på många måter det alltså. Ja. Som jag säger, ord är ju bilder. Ja. Men du var ju inom väldigt många kunst, du har på det jobbat igenom väldigt många kunstriktningar. Inte säga riktningar, men jag har ju sökt. Sökt, ja. Ja. Surrealism och popart och ditt och datten, och så kallar det så mycket rart då. Ja, det har jag läst mig till i alla fall. Men så får du hem igen till Sunnmøre. Måtte du hem igen för att finna dig själv? Ja, jag flyttade upp igen till Vestlandet i Sølle Sunnmøre då i 71. Och då låg det liksom i undermedvetenheten, det landskapet, det måtte jag tillbaka till. Jag måtte göra något med det landskapet. Där låg liksom drömmen, där låg timen till det som kanske var mig själv på en måte. Och så reste jag tillbaka igen och i 71, och det tog många år för jag klarte att finna den formen som var min form för att uttrycka det landskapet. Varför tog det så lång tid, tror du? Må du bara hålla på till det skulle vara, det måste ju vara det äkta, det måste vara med. Jag kunde inte bara stå och måla det, tar vi måste leva i det. Ja. Och följer det. Men det låg ju inne där från barndomen av allt. Men det är ju barndomsbyen din. Ja, det är Ålesund som är född och uppvuxen omtrent där. Men nu är du färd ut på öarna. Och det är faktiskt en julestämning. Ja. Det är faktiskt andra juledag. Och vi gick över fjället där, såg ut över, och Vestland är ju slik att där är ju akkurat snö kvar eneste jul. Nej. Så det är väldigt sjelden vi har klassisk julestämning där. Men sån kan det vara klockan 4 på eftermiddagen när liksom solen har gått ner i hår, eller den är ju nästan inte uppe då. Men allt havet blir fargat liksom det här rosa och rött. Och landet ligger helt svart utan snö. Ganska häftig stämning alltså. Och du får rätt hem igen och måla. Det blev var nog så spontant efter den turen. Men du tar inte bilder, du fotograferar inte oss. Nej, det är på intryck då. Ja. Det gör jag gärna, skisse och sådana ting. Ja. Det har alltid en skissebok med mig. Mm. Men det är mest på det jag har sett. Så kommer det ut som en bildidé. Detta står till Knausgårds sin text. Jag vet inte hur parallellfört det blir, men vi syns det passar. Vi prövde väl att laga lite julstämning där på vår måte. Så det, men det har vi igen här. Ja, eller lei av fjorden och det är ju lite inte så länge sedan jag lagde. Faktiskt i fjor tror jag. Ja. Och det är en ätsning eller radering på tändstörelsen. Men det handlar ju om kanske att du går ut på natta, julenatta. Då är det stilt. Eller vi önskar att det är stilt. Mm. Så det står i diktet. Och då har du slike stämningar och fjällar, som då är snön kommet. Och fjällar lyser på en måte. Alltså det är inbillar mig att det tar liksom lyset från världsrum och kastar det tillbaka på en måte. Det är nog sånt det. Jag försöker att skildra det här. Ja, det är inte smått. Nej. Fantastiskt. Du? Du känner det väl igen, du så. Ja, jag känner nästan alla fjällar och ser Sula fjäll här och lite andra vinklar och Vartdalsfjällar och inte så upptatt av själva det geografiska gengivelsen, men stämningarna och uttrycket som ligger i landskapet. Ja. Hela släkten min har bilder av Ørnulf Opdahl, så alle må ha det som må ha på Sunnmøre. Sånn er det å bli profet hjemme. Ja. Nei, men du er jo en veldig folkekjær maler som ikke er så veldig mange andre som er. Og du er til og med lærer og mentor for dronning Sonja. Det må jo være, sånn som vi sier på Sunnmøre, det må være litt spesielt. Absolutt litt spesielt. Ja. Men du, jeg har jo trent med, jeg var jo professor på Kunstakademi i 7 år, så jeg trente med litt der. Da. Ja, nettopp. Ja. Nei, men du, vi er så veldig glad for å ha med dine ting her, og at du var så begeistret. Og håper du blir med igjen. Så jeg sier bare absolutt. Tusen, tusen takk. Jeg synes det har blitt et fantastisk resultat.
Hjertelig takk.